Tack så mycket! Eh, välkomna ska det vara. Det här blir ju jättespännande. För nu ska jag faktiskt sätta fart på en kurs i något som de flesta behöver. Nämligen det här med segmentering och personas. Eh, jag jobbar för företaget Gameng. Jag och min fru vi jobbar med olika saker. Vi gör destinationsutveckling, vi gör workshops. Vi är med och naturligtvis faciliterar sådana här typer av kurser. För det här är någonting som vi vill ge med oss av. Vi vill skapa en lite bättre värld helt enkelt. Jag själv har jobbat länge. Precis som många av de konsulter, de handledare, de lärare som ni träffar på på IOM. Så har vi lång erfarenhet och också en verklig anknytning. Det vill säga vi jobbar med det vi lär ut. Design thinking. Det är ett modernt ord för någonting som handlar om affärsutveckling och vad vi behöver faktiskt för att skapa värdeerbjudanden. För att skapa riktigt bra affärer. Och det första man börjar med då, det är att man empatiserar. Det vill säga, vi funderar över vem och vilka vi vill nå med vårt erbjudande. För det är deras behov. Det är deras önskemål, det är deras utmaningar som vi ska lösa med vårt erbjudande. Och det här med empatisering, det vill säga att känna in vad våra målgrupper, våra kunder tänker och, och vill ha. Det är ju viktigt för att vara attraktiva. Och det kallas för att vi segmenterar. Och vi ska skapa personas. Och vad det handlar om är egentligen att när vi har hittat en målgrupp som är intresserad av det vi håller på med då, då kan vi eh, dela in dem i mindre grupper. Vi kan se målgruppen som en stor tårta och sen så skär vi ut de tårtbitar som vi tycker bäst om. För där är all information om det segment vi valt. Så tårtbiten är segmentet. Det här segmentets tårtbits storlek det handlar väldigt mycket om följande tre saker. Och det handlar ju först och främst om vi kan mäta. Om vi kan mäta dem och se hur många de är, hur värdefulla de är. Det vill säga om de är lönsamma nog eller att det är en tillräckligt stor grupp. Och naturligtvis också om de är åtkomliga. Det vill säga att vi kommer att kunna nå dem med de erbjudanden vi har eller den marknadsföring vi gör. När vi väljer segment så ska vi också komma ihåg en sak och det här behöver vi inte vara rädda för. Det är att vi väljer. Vi väljer några och då automatiskt så väljer vi också bort andra. Det här hindrar inte någon från att handla hos oss. Alla kan handla. Men vi har valt vårt segment. Vi tar exemplet en restaurang. Vi har en vegetarisk restaurang. Då har vi en vegetarisk meny. Men naturligtvis, om någon kommer in då och säger så här. Ja, jag vill äta kött istället. Har ni något gott kött? Då betyder ju inte det att vi går och ändrar våra menyer. Vi instruerar kocken hur vi ska göra, utan här handlar det om att alla får handla hos oss, men på samma villkor som våra valda segment, vår inriktning. Alltså inga speciallösningar. Och på så vis så håller vi vårt varumärke och vår affärsmodell och affärsidé. Jag tänkte att vi ska titta på ett exempel på det här. Några som är riktigt kick-ass segmentering. Det är Beijer Bygg AB och de har gjort en serie filmer som jag vill att ni tittar på. Och det ni ska tänka på när ni tittar på det här, det är vad tror ni att Beijer vill uppnå med den här filmen? Vilken känsla Får deras valda segment, deras valda målgrupp. Och vad får ni själva för känsla? Ja, Vi tittar på filmen så får ni tänka efter. Som hantverkare känner du säkert till olika kundtyper. Du har fortfarande inte betalt. Göran? Nej. Lilla Greta, hon med gomspalten. Köket, ockra, mandel. Läs om dem och flera andra i boken Bygga åt idioter. Nu på Bayer. Välkomna tillbaka! Det här var alltså Beijer AB och de har ju valt en tydlig och klar inriktning. Deras segmentering är ju inte konstigt att vi ser att det är byggarbetarna. Vi bygger de som bygger, säger Beijer. Och det är ju faktiskt ett val de har gjort. De har också fått en del stryk i sociala medier därför att folk tycker att ah, vi ska aldrig mer handla där för de är ju så kaxiga och de är uppkäftiga och allting. Men byggarna gillar dem. Det här har också lett till en serie, en poddserie, det har lett till en bok med instruktioner och man flörtar ju lite med humorn kring vilken färg är du och sådana saker. Men det är ju ett jättekul sätt att verkligen rikta in sig mot en speciellt segment. För det här med segmentet, attraktiviteten. Det är ju, vi har pratat om det, storleken. Det vill säga hur många de är. Men vi måste också titta på om de faktiskt blir fler. Om de växer ut med tiden så de inte tar slut helt plötsligt. Så det där med tillväxtpotentialen är ju viktigt att kolla på. Och vi har pratat om nåbarhet. Det vill säga om vi har ett erbjudande. Om vi vill erbjuda någonting. Så betyder ju det att vi måste ju kunna nå fram. Det måste finnas någon som tittar på det här och då betyder det att vi också väljer kanaler för det. Kan vi matcha vårt erbjudande med våra segment, det vill säga segmenten har ju uttalat ett önskemål, något de behöver lösa och då måste vi se om vårt erbjudande faktiskt löser det. Och uppskattar de det tillräckligt mycket, ja då betyder ju det faktiskt att nu har vi hittat en affär. Finns ett behov så finns en affär. Och när vi ändå är inne på det här så är det ju så här att när man nu gör det här så behöver man också titta på området runt omkring, det vill säga konkurrensen. Om det finns många som levererar samma typer av lösningar så behöver vi ytterligare forska i våra segment för att då skapa en ett erbjudande som passar dem och matchar dem så att vi faktiskt sticker ut och är lite bättre på det än någon annan. Kan vi inte det så måste vi titta på något annat. Då kanske vi kan slå oss ihop med någon eller göra det kanske lite billigare än någon eller lägga till saker i erbjudandet som gör att vi blir attraktivare. Och det här är en oerhört bra början på segmenteringen. Vi kan pröva lite tycker jag. Om vi tittar på det här med människorna som stort. Och vi går in i det som klassiskt kallas för demografisk och sociodemografisk segmentering. Att vi faktiskt tittar på vilka kön de har, vilken ålder de har, var de bor någonstans, vad de tjänar och var de har utbildat sig och kanske lite intressen och så. Så ska vi se om det räcker. Som ett exempel så skulle jag vilja titta på viss Skärmar av rätt så bra, men ja okej, okay, vi får se vart vi leder. Vi tittar på en man. Född 1948. Han är uppvuxen i England. Han har föräldrar och syskon. Han är framgångsrik. Han tjänar väldigt mycket pengar. Här pratar vi om över en miljon dollar per år. Han har varit gift, han är skild och han har barn. Han är omgift. Han semestrar gärna i Alperna och han gillar hundar. Räcker det här nu för vårt erbjudande? Räcker det här för vår segmentering? Det är ju ändå en stor skillnad på de här två karorna. För vad jag är ute efter det är att vi tittar lite djupare. Vi måste under ytan här. De beteenden som folk har. De beteenden som våra segment har ger oss en massa eh, nycklar. Men för att kunna komma åt det så behöver vi titta på vad de har för behov. Vi måste titta på vad de behöver. Vi måste titta på hur de värderar saker. Är vårt segment väldigt intresserat av att de värderar hållbarhet eller giftfritt eller, eller en rörlig fritid, en, en utomhusaktivitet? All sån information bygger vårt segment. Vi måste titta på vad som motiverar människor. Vad är det som gör att vi vill resa? Vad är det som gör att vi vill handla, shoppa eller ha en ny bil? Vi måste också titta på vad vi har för attityder hos våra segment. Därför att attityderna i sig skapar riktningen och ger oss ledtrådar till hur vi ska utforma vårt erbjudande på bästa sätt. Så det behöver vi lägga till. Och då betyder ju det att prins Charles och barn, Osborn kommer att skilja sig rätt brutalt. Då blir de två helt olika segment istället för att vi går bara på det här med ålder och kön och det som vi pratade om innan. Så det är en viktig tanke. Det man också ska titta på är naturligtvis vilken typ av strömningar som sker i världen. Om det sker en pandemi som gör att det ökar i restriktioner. Vi ska uppträda på ett helt annat sätt. Vi, vi bestäms göra på ett visst sätt och hålla oss till varandra på ett visst sätt. Det finns sociala, det finns kulturella, ekonomiska, det finns politiska och tekniska uppfinningar och förändringar i världen som gör att vi kan koppla vårt företag, vårt erbjudande till vårt segment. Fundera över om man ska sälja en viss typ av bil eller en viss typ av hotell. Kan man se strömningar i världen och på så vis anpassa erbjudandet så skulle ju det bli naturligtvis lite lättare då för människor att känna igen sig, att identifiera just våran lösning som den bästa. Och det är här persona kommer in. När vi har samlat tillräckligt mycket information om vårt segment så skapar vi en fiktiv, en påhittad person av vår ideala kund. Här lägger vi in allt vi kan om den. Vi, vi samlar de här segmenteringsinformationen. Vi samlar värderingar och attityder. Men vi samlar också det man kallar för Pains och Gains, det vill säga smärtor och lyckosamma stunder. Om vi gillar, om segmentet gillar att boka effektivt och snabbt så ska vi skriva ner det här, för då vet vi hur vi ska utforma våra erbjudanden. Om de däremot vill ha en stor valmöjlighet och frihet i sin liksom, fantasifullhet att kunna skapa själva, då är det viktig information. Och det här skapar vi så att vår persona får en sorts generell Påhittad men ändå kött och blod för att vi ska kunna vända oss till den när vi skapar de här erbjudandena och marknadsför oss och kommunicerar till dem. Så målet med en persona, det är att lära känna kunden så bra det bara går och förstå dess behov. Vi empatiserar alltså med vår kund. Det var allt från mig faktiskt. Hoppas att vi ses snart igen och som sagt var, glöm inte bort det här med segmentering och personas. För det var det som var viktigt, eller hur? Men inte nog med det. Glöm inte att anmäla dig till några kurser så kanske vi ses. Hej då!